All right, welcome back to my channel. We are going to do another one of those random topic generators where I'm going to be speaking for 1 minute in Swedish with subtitles in English and Swedish about whatever the topic that pops up on the screen is. So we did a similar thing, well actually the exact same thing a while ago because I'm wearing the same clothes. It was recorded at the same time. Not at the same time, it was recorded after, right after, because that's how time works. So yes, I'm going to hit the button here and whatever pops up, I'm going to be talking about it for 1 minute in Swedish. Are you ready? Yes, you are. Let's go. Oi! My name is not Sven, it is Martin. Ja. Do you prefer fiction or non-fiction books? Jag läser oftast böcker när jag reser. Framförallt när jag reser långt. Nu har vi levt i en pandemi och jag har inte kunnat resa och därigenom så har jag inte heller läst så mycket böcker som jag har velat. Jag föredrar nästan alltid non-fiction för jag gillar kombinationen av dramaturgin i en bok men också att det bygger på någon form av verklig händelse. En av mina, jag skulle inte säga favoritböcker, men en bok som gjorde ett starkt intryck på mig var boken Goodbye Holly Dearest. En bok som skrevs av pappan till en dotter som mördades och man får följa hela händelseförloppet från det att det uppdagades till vad som hände. Så det blir som en form av crime fiction men det bygger på en sann berättelse. Okay, that was the first topic. Next one is, start the clock. Do you usually achieve the goals you set? Why or why not? Jag skulle vilja säga att jag sätter ibland ganska höga mål och ibland nästan för höga mål. Men jag försöker ändå för jag vet att det finns en envishet i mig oftast. Till exempel att träna 150 gånger på ett år. Jag har inte lyckats på 3 år och det är först nu i slutet av maj, nu är det början av juni, som jag verkligen har kommit igång på riktigt. Och jag är tyvärr ofta mitt eget offer i att när jag inte mår bra så tar allting stopp. Då slutar min kreativitet och då blir det svårt att genomföra mina mål. Är det mina mål vad gäller jobbet då är det en helt annan sak för då prioriterar jag det. Men just mina egna mål har jag svårt att uppnå om jag inte mår bra. Men om jag mår bra, då kan inget stoppa mig. That was a good timing there. All right, the last topic is, boom, start the clock. How has the education you received changed your life? Oj, på bara 1 minut. Jag har pluggat väldigt mycket. Jag har väldigt många högskolepoäng. Jag har en kandidatexamen i engelska och digitala medier och jag har en magisterexamen i digital kultur. Lägg där till att jag efteråt har pluggat på distans samtidigt som jag har jobbat i olika ämnen som social antropologi, social psykologi, andra typer för att jag är nyfiken av mig. Jag vill veta mer om världen, jag vill veta lite om allt. Så utbildningen som jag inte trodde var någonting för mig, för jag hade inga bra betyg egentligen när jag gick ut och tog studenten. Men jag blev påverkad av andra i min närhet och började plugga och då fick jag utlopp för den här nyfikenheten och det har totalt förändrat mitt liv till det bättre. All right, those were 3 random topics in the Swedish. I think I did good there. Very good with the timing as well. I'm very proud. I'm very proud that I set out the goal that I set out and I achieved the goal I set out. See? Point proven. What up? Hot chocolate. Okay. In order for you to prove yourself and the fact that you can prove that you've seen the video all the way up until now, I want you to put an emoji within your comment that is something of a beverage. Some kind of beverage of your choice within the comments. And also, if you want to reply to any of these 3 topics, how has education changed you? Do you achieve the goals you set up to do? And whatever the first one is, because I've already forgotten. Then please do. And thank you so much for watching. I'll see you the next time you click on one of my videos. Bye.